bah, c'est un très beau rôle. Cool. Piquet Pousse. Vilket jävla puss. Här skulle man kunna sälja stenpuss. Kolla. Är det någon som behöver en ny haka? Fan, vet du vad det här är? Stålhätt. Ja. Hockeyskydd. Den här jävla modellen, den vägrar ju dö. Det här, kolla hur ljusgrå. Den jävla slängt i tre brasen, den har lyckats överleva på något sätt.